Just nu så är det massor med saker på väg genom beslutsapparaten i EU som rör internet, informationens frihet, medborgerliga fri och rättigheter och övervakning. Det är en lång lista men väldigt få tycks bry sig och media uppmärksammar det absolut inte. Så vi tar oss tillbaks hem till datorn och går igenom listan. Vi gjorde nyligen en lista över aktuella områden där EU vill bygga ut övervakning, kontroll och censur. Och jag tycker att vi nördar ner oss direkt i den här listan. Vi börjar med artificiell intelligens. EU uppmanar visserligen till försiktighet vad gäller användning av AI för övervakningen, men man öppnar samtidigt för en lång rad undantag där AI ändå kan användas för att övervaka oss från myndigheternas sida. Här är det läge att vara uppmärksam. Sedan har vi frågan om Chat Control, det vill säga att meddelanden och e-post ska avkrypteras för att kontrollera om det förekommer sexuellt utnyttjande av minderåriga. Och detta är ju något som lätt kan utökas till andra syften. Votering väntas i Europaparlamentet i juni, förmodligen. Men detta är bara den första av två lagar, detta är en tillfällig lag. Senare kommer en mer permanent lag och det är kanske då vi måste vara som allra mest uppmärksamma på att den inte, att förslaget, att den här kontrollen inte drabbas av ändamålsglidning. Code of conduct on countering illegal hate speech online. EU-kommissionär Ylva Johansson. Hon har flaggat för att en ny EU-gemensam uppförandekod ska sättas upp vad gäller hat och hot på nätet. Och det här, det kommer säkert att bli kontroversiellt. Det är det ju alltid när det gäller yttrandefrihetsfrågor. Coronapass. EU vill se en gemensam app för att möjliggöra återgång till normalt liv för vaccinerade, testade och personer med antikroppar. Men man ska vara medveten om att detta även öppnar för helt nya möjligheter till övervakning. Och här gäller det som vanligt att vara uppmärksam och vaksam. Datalagringen. Ett nytt datalagringsdirektiv är på väg. Tanken är att lagra data om med alla medborgares alla tele och datakommunikationer för att kunna kontrollera vem som har kontaktat vem, var folk har befunnit sig och när de har varit uppkopplade. Frankrike vill eh, även ändra i EUs fördrag och i stadgan om de mänskliga rättigheterna. För att EU-domstolen inte ska kunna fortsätta att sätta sig på tvären och inte kunna stoppa direktivet. E-bevis. De eh, polisiära och rättsvårdande myndigheterna i alla EUs medlemsstater kommer att kunna begära ut uppgifter om användare samt kommunikationsdata och lagrad information från till exempel en internetoperatör, en social plattform, en molntjänst eller en apptjänst i vilket medlemsland som helst. EU-ID, det vill säga ett elektroniskt ID på EU-nivå finns på kommissionens önskelista och det har det gjort länge. Eh, risken är att eh, om detta blir verklighet så kommer det att i eh, princip bli omöjligt att vara anonym på nätet. Eh, men som sagt, det här är någonting man har diskuterat länge, men vi ser hur termen dyker upp som funderingar i allt fler papper eh, i de doserar vi följer från EU. Eh, så att det är möjligt att frågan om ett EU-ID nu håller på att aktualiseras. Sedan har vi European Democracy Action Plan. Syftet med denna är bland annat att bekämpa hat och desinformation online, vilket ju alltid brukar landa i kontroversiella frågor om var gränsen går och vem som ska bestämma vad som är rätt och sant. Och återigen en yttrandefrihetsfråga som säkerligen kommer att väcka debatt. Europol, den europeiska polismyndigheten. Den arbetar just nu intensivt för att knäcka krypterade kommunikationer. Man har även flaggat för att man vill ha direkt tillgång till information hos privata aktörer som till exempel internetoperatörer. Och Europol håller även på att utöka sitt mandat till att även handla om att bekämpa desinformation. Och då är vi återigen tillbaka i frågan, vem ska avgöra vad som är sant och falskt? Vad som är desinformation och inte? Interconnected Bank Account Registers. Den hårt kritiserade och misskötta överföringen av europeisk bankdata för analys hos amerikanska säkerhetsmyndigheter är tänkt att ersättas av ett centralt EU-register. Detta för att lagra och analysera data om alla finansiella transaktioner inom det europeiska banksystemet. Den goda nyheten är att man alltså flyttar hem den här analysen av europeiska finansiella transaktioner från amerikanska säkerhetsmyndigheter till Europa, vilket man har lovat länge. Andra sidan av det här myntet är naturligtvis att det öppnar våldsamma möjligheter till övervakning om myndigheterna får fullständig tillgång till information om alla människors alla bankaffärer. Länkskatt. EUs nya upphovsrättsdirektiv. Det kommer att leda till att det blir enklast för sociala media att sluta avtal med de stora mediehusen eller de stora mediehusens organisationer. Och detta fruktar man kommer att drabba små, nya och alternativa media som riskerar att bli mindre synliga. Patientjournaler. EU-kommissionen vill se ett heltäckande centraliserat europeiskt system för medicinska journaler. Och Det låter i och för sig praktiskt och bra, men här gäller det att se till att detta blir ett system som inte kan missbrukas eller läcka information eller möjliggöra för obehöriga att komma åt information. Så detta kräver intensiv uppmärksamhet. PNR, Passenger Name Registration. EU-kommissionen och ministerrådet vill utöka registreringen av våra resor och även om detaljer kring våra resor, som till exempel vem vi reser med. Detta gäller redan för flygresor. Men nu diskuterar man att utöka registreringen till att även gälla hyrbilar, tågresor, båtresor och hotellövernattningar. Man vill helt enkelt veta var alla finns jämt. Roxanne är ett EU-finansierat projekt för röstigenkänning och det eh, verkar vara besläktad med Indect som också är ett EU-finansierat projekt som i sin tur syftar till eh, automatiserad beteendeanalys genom kameraövervakning och ljudupptagning i realtid. Terreg. Förordningen om terrorrelaterat innehåll online. Den innebär censur av åsikter online. Och notera att det handlar om åsikter som inte nödvändigtvis är olagliga. Och det här det kan enkelt utvidgas till andra syften. För att inte tala om att man först och främst måste definiera vad som är en terrorist. Terreg kommer även att tvinga fram uppladdningsfilter. Förordningen säger också att flaggat material ska plockas ner inom en timma. Detta kommer alltså att ske utan föregående rättslig prövning. Och det öppnar för att myndigheter i ett EU-land kan beordra nedtagning av innehåll på servrar i andra medlemsstater. Trusted flaggers. Det är en del av EUs nya Digital Services Act som kommer att ge oss statligt godkända innehållsgranskare på nätet, vars anmälningar ska prioriteras av nätplattformarna. Det här kommer det säkert att bli en hel del debatt om. Jag kan redan höra hur folk börjar tala om statligt godkända sensorer, eller statliga sensorer på internet. Och det här är alltså en del av EUs Digital Services Act som bara just nu är i början av beslutsprocessen. Slutligen så har vi uppladdningsfilter. Allt som alla laddar upp kommer att inspekteras, analyseras och i förekommande fall censureras. Detta för att stoppa upphovsrättsskyddat material och för att stoppa terrorrelaterad information. Men dessa syften kan enkelt komma att utvidgas och vi ser redan hur vissa EU-länder även vill se uppladdningsfilter som ett allmänt verktyg inom the Digital Services Act. Och Det här är bara en del av allt som är på gång när det gäller internet, IT, övervakning och kontroll i EU. Nya förslag tillkommer hela tiden, men vi tycker att det är viktigt att man inte bara gräver ner sig i enskilda förslag utan även ser den större bilden. Ser en överblick över vad som är på gång. Och sammantaget så är det ingen tvekan om att EU är på väg att utvecklas till en kontroll och övervakningsstat. En kontroll och övervakningsstat som även begränsar det fria ordet online. Det var listan. Du följer utvecklingen på 5 juli.se.